ska vi lösa ett par ekvationer till. Och då tänkte jag att vi börjar med den här. 6x plus 3 är lika med 15. Fingermetoden. Vi håller över den termen som innehåller x. Vad någonting plus 3 är lika mycket som 15, då måste ju det som gömmer sig här under vara 12. Alltså x-termen 6x är lika med 12. 6 multiplicerat med x står det ju här. Och då är frågan 6 multiplicerat med någonting är lika med 12. Vad ska det vara då? Jo, 6 gånger 1 är 6. 6 gånger 2 det är 12. Då måste alltså x vara 2. Ta ett exempel till. 9 är lika med 8x minus 15. Som du ser så spelar det ingen roll om x råkar stå på vänstersidan eller högersidan om likhetstecknet. Det spelar absolut ingen roll. Det är ju lika mycket det som står på den här sidan som på den här sidan. Fingermetoden håller över x-termen. 9 är lika mycket som någonting minus 15. Jag har alltså ett tal som jag subtraherar 15 ifrån och får då 9. Det måste alltså vara större än 15. 15 plus 9, det är 24. Och 24 minus 15, det är ju faktiskt 9. Så det här, som jag gömde sig under mitt finger, 8x, det är lika med 24. Och så med fingermetoden så håller vi över x-termen nu. 8 multiplicerat med någonting är lika med 24. 8 gånger 3 är 24. Så x måste alltså vara 3 för att likheten ska gälla. 8 gånger 3 är lika med 24. X är 3. X dividerat med 2. Nu har vi ju kikat på x-termer som innehåller multiplikation. Här har vi en x-term som innehåller division. X delat med 2 plus 5 är lika med 9. Okej, på samma sätt så börjar vi med att hålla över x-termen. Någonting plus 5 är lika med 9. Vad ska någonting vara under? Jo, det måste vara 4, för 4 plus 5 är 9. Alltså ska x-termen jag höll över vara lika med 4. På samma sätt så håller jag för min x-term nu. X dividerat med 2 är lika med 4. Så det som är här under, det ska vara lika med någonting dividerat med 2 som är lika med 4. Eller 4 gånger 2, det blir det som står här uppe i täljan. Alltså 8, om x är lika med 8. 8 delat med 2, ja, det blir ju 4. Så tar vi ett sista exempel. 18 minus x dividerat med 5 är lika med 13. Håller över min x-term. 18 minus någonting är lika med 13. Okej. Okay. 18 minus 5 är väl 13. Så den här som jag höll över nu, den är lika med 5. Och så håller jag över mitt x. Någonting delat med 5 är lika med 5. Ja, det är ju 25. Precis som att 5 gånger 5, det är också 25. Så x som jag höll över nu, det är alltså lika med 25.